3. Och du ska även komma ihåg att aldrig ifrågasätta någon annans omdöme om utifrån personen jobbat här längre än dig, vilket alla här har. Daniel! Ja, tack. Idag är din sista dag, så varsågod. Det blir ditt jobb att utfylla Mischa på Stora. Om det är min sista dag, kom igen. Och du går inte härifrån innan han klarar vänliga 4. Hör av den är du klar. Ja, tack. Har du fått sparken än? Nej, jag hoppas inte det. Är han alltid så här? Daniel, har du sett Farsad? Nej, det har jag. Kom igen, vi har mycket att göra. Vi börjar med brädan. Vi brädar så här. Kronorna här och hälarna där. Sen lägger du in kronorna här. Sen lägger du hälarna här så du inte glömmer bort dem. Sen tar vi köttet. Lägger på köttet så här och stänger locket. Fattar du? Först brädan, sen köttet. Tacka! Fan, ser du för? Okej, sen tar du ut brädan. Och så glöm inte att lägga i hälarna. Nu går vi och dressar dem. Nu måste du ropa ost på 4 stora attack. Vad ska jag få för något? Ost på 4 stora attack. Kom igen, ropa nu då. Okej, ropa. Ost på 4 stora attack. Nej, det finns inte chans att hon hör dig. Ropa högre. Ja, kom igen, ropa lite högre nu. Ska du direkt till stationen härifrån? Eller ska du hem för? Nej, jag sticker direkt. Var fan har du varit? Kurt letar efter dig. Men stick nu innan Kurt kommer. Ja. Ropa nu då. Kom igen då. Ost på 4 stora, tack. Ost på 4, tack. Så är det. Det gick ju bra. Du dressar så här. Vad fan har du varit? Jag har varit och klippt mig. Du har väl för fan inte varit och klippt dig på arbetstid? Ja, men du har ju vuxit ut på arbetstid. Du kan fan inte påstå att det där jävla håret har vuxit ut på arbetstid. Nej, men jag har inte klippt av allt heller. Här, jag får ta din väska. Jag får hjälpa dig. Den är för tung för dig. Varför det? Jag kan bära den själv. Ja, men jag insisterar. Jag kan ta din, den också. Fan, lägg av nu, va? Ja, men kom igen. Kan du ta och ge dig? Jag kan bära mina väskor själv. Kolla, där är din tjej. Var är du på väg någonstans? Nej, men slep. Du tänker väl inte börja om med den där typen nu igen? Jag trodde faktiskt jag hade blivit av. Du bestämmer inte över mig. Titta då, är inte din tjej? Tog Max. Ted fick tillbaka sin bil. Han hade dator och pengar och allt som var stulet. Men det är ingen som misstänker det. Så du åker tillbaka till Stockholm ikväll? Ja. Tåget. Ses vi någon mer gång, tror du? Jag vet inte. Skriver du ut kort då? Om du vill. Klart jag vill. Ещё много.
så kan ju verkligen stirra. Rökpaus.